Men vad är det som gör så att ni inte vill bo kvar i Pajala? Dåligt med jobb och ingenting att göra. Det är väl typ det. Så om man vill utbilda sig till något specifikt så måste man ju flytta. Men alltså jag tänker att det beror på helt vad det är man har för drömmar. Alltså för att allt finns ju inte här uppe, men allt finns inte där nere heller. Jag är just nu i Tornedalen, närmare bestämt i Pajala, vid den här som sägs vara ett av världens största solur. Och här i Tornedalen har man under många år haft problem med en krympande befolkning, vilket påverkar till exempel ekonomin och välfärden. Men vad tänker de unga som bor här om det och hur påverkas de? Hur är det att bo här? Ja, det är ändå bra. Det är trevligt här. Det är så litet så det är lätt att vara med kompisar, man behöver inte åka långt och det är ganska tryggt och säkert här. Man är ganska fri. Det finns tillgång till allt möjligt. Fiska, bada. Jag tycker att Övertorneå är en väldigt charmig plats att bo på. Speciellt när man har växt upp här. Det blir en väldigt tight community för det är så lite folk som bor här. Det är ett väldigt enkelt liv i Pajala och man känner alla som bor här. Aldrig något problem där, bara fint. Att bo här i Haparanda är en väldigt liten stad. Man känner alla, man är släkt med många. Det är väldigt mysigt. Det är en lugn stad. Men finns det någonting som ni saknar här? Jag hade velat ha lite mer sporter och sånt där. Så det är typ bara fotboll och hockey och typ ridning här. Lite mer kanske butiker som man hade kunnat shoppa. Man kan väl säga att det saknas mycket aktiviteter alltså så som finns på större ställen. Men det behövs inte. Det kan man hitta annanstans. Har ni haft några fritidsaktiviteter till exempel som typ inte kan hålla på eller något i den stilen? För ett tag sedan, men det är länge sedan, har vi haft en ungdomsgård. En ungdomsgård vart man fick skruva och sånt. Vi har haft några stycken ungdomsgårdar här. Vad har hänt med dem? Brist på pengar, typ. Kommunen hade behövt få mer pengar så att de kan bygga mer. De ligger så mycket i backis nu så. De kan inte satsa mer pengar på oss ungdomar. Jag måste flytta om jag vill uppnå mina drömmar. Nej. Kanske. Ja. Kanske. Ja. Kanske. Nej. Men alltså jag tänker att det beror på helt vad det är man har för drömmar. Ja, alltså för att allt finns ju inte här uppe, men allt finns inte där nere heller. Jag känner att jag behöver flytta. Både för att typ plugga, för det finns ju inte universitet här. Alltså jag känner som samma det här med typ universitet. Alltså det finns ju inte nära. Då måste man ju flytta. Jo. Och speciellt om man vill få jobb, för det finns ju inte kanske jättemycket jobbmöjligheter här. För jag hade jättegärna velat bo kvar, men jag känner att jag måste flytta eftersom att jag har ju tänkt på universitet. Alltså det närmaste universitetet är ju typ i Luleå eller Umeå, men jag tror att jag nästan ändå måste få ner till Uppsala för att jag kanske vill jobba eller plugga inom kriminologi. Och det är väldigt lite jobb också här. Det finns ju inte så mycket det är gruvan. Ja, min allra största dröm, det hade ju varit typ att fortsätta med dansen och typ bli danslärare kanske. Ja, jag skulle ju inte säga att jag hade velat typ framträda här i Pajala typ, så här på bykrogen typ. Jag vill bo kvar där vart jag är hemma och låta dem jag är med växa upp så som jag gjorde ifall jag skaffar barn. Jag håller med om det för att jag känner att det är väldigt tryggt här och att jag då vill att mina barn ska få växa upp på ett likadant sätt som jag. Men mina framtidsdrömmar, de tar jag sen. Man känner sig säker här hemma för att man är bott här det flesta av sitt liv. Och man vet ju vilka alla är och sånt. Sen kanske vi hade behövt någonstans som vi hade kunnat vara. Typ om man är ute med epan så är man ju alltid på fel ställe. Där får du inte vara. Nej, men var ska jag vara då? Ja, verkligen. Ja. Som en ungdomsgård typ. Ja. Det har vi inte. Pajala har inte någon ungdomsgård som vi i Göta har. Och det är ju, tycker det är tråkigt. För att ungdomsgården som Frippes i Övertorneå är ju väldigt viktig tycker jag. För där är det ju fler ungdomar som samlas och
är med varandra. Alltså jag skulle satsa på de unga för att alltså det är ju framtiden. Och om man vill hålla kvar Pajala alltså levandes så tycker jag att de unga är de bästa att satsa på. Men jag tänker att de vuxna borde vara typ glada över att det finns ungdomar som vill stanna kvar här. Och då borde vi ju satsa på det. Alltså jag håller med, men jag tycker också det är viktigt att satsa på jobb så det finns någonting som man kan faktiskt jobba och stanna kvar. Vi ungdomar måste kämpa liksom ganska hårt för det vi vill. Till exempel dansföreningen, den är ju liksom, det är ju vi som har startat den. Och eftersom det inte finns så mycket att göra i Pajala så får man vara kreativ. Precis, ta tag i det själv liksom. Ja, liksom när jag var typ 14 tror jag. Då skapade vi en förening och det är ju liksom, ja det måste vi göra för att hålla byn levande typ. Men samtidigt så är det lite tråkigt att man behöver alltså jobba så hårt. Men jämfört med om jag hade bott i till exempel Stockholm, då hade det redan funnits en liksom dansgrupp efter skolan som jag hade, eller till och med Luleå. Där finns det ju också liksom efter skolan, men det finns ju inte i Pajala. Så man måste ju ta tag i det själv. Men alltså det är ju jobbigt för att alltså jag älskar ju Pajala. Det är ju liksom mitt hem och så det känns ju jobbigt att man måste flytta för att uppnå sina drömmar. Ja, jag håller med. Men sen tänker jag väldigt mycket så att man kan alltid komma hem. Vad innebär det att vara tornedaling för dig? Att vara tornedaling är ju liksom en del av mig. Det betyder väldigt mycket för mig att jag har den liksom gemenskapen. För tornedalingar är ju inte en väldigt känd minoritet i Sverige och jag tycker att det är ganska tråkigt att det är så. Identifierar du dig som tornedaling? Jag är väl någonstans mitt emellan. Jag är en tornedaling som inte kan språket. Ja, jag har bott här hela min uppväxt i alla fall. Kanske lite. Ja. Nej, jag är inte vid gränsen, tyvärr. Men jag umgås med många tornedalingar och de är sköna alltså. Det är väldigt få ungdomar som faktiskt tänker på sig själva som tornedalingar, även fast de är födda och uppvuxna i den kulturen. Och jag tycker att man ska våga säga att man är tornedaling utan att känna skam över det. Vad är det som har skett här historiskt sett som har kanske skapat den här skammen? Men det är väldigt mycket tvångsintegrering. Försvenskning av Tornedalen såklart. Väldigt mycket förtryck av vårt språk, meänkieli. Det är väldigt få unga som kan prata meänkieli. Och de äldre vågar liksom inte riktigt prata det heller för de är så vana vid att den skammen som kommer med att prata ett sånt språk. Vilken betydelse har Tornedalen för resten av Sverige tycker du? Jag tycker den är ganska bortglömd ibland. Särskilt nu när man pratar om att ta bort alla naturresurser härifrån. Alltså börja nyttja dem. Så då är det tråkigt för dem som har bott här länge. Det är ganska mycket betydelse över mycket resurser här som hjälper runt omkring. Ja, men till exempel skogsbruk, mycket sånt runt här omkring. Och gruvan som spelar mycket roll, speciellt för Sverige. Jag tycker att vi här uppe också behövs. Exempelvis det här med elen, att vi börjar dela med grannländer och allting. Att vi borde kunna behålla mycket här. Jag identifierar mig som tornedaling. Ja. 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 Jo. Men alltså vi är ju en minoritet men alltså jag har ju alltid bott här och vetat att vi bor i Tornedalen så det är liksom bara varit alltså det är inget jag bara undrar om jag är det eller inte utan det är bara något som jag bara har tagit självklart. Men det är ju många alltså, runt om en familj och men generellt folk som bor här i byn som pratar meänkieli. Jag själv läser meänkieli. Jag kan inte prata det flytande men det är ju ändå som en del av ens liv. Alltså typ äldre personer pratar ju ofta det. Ja. Det kan ju vara kul att kunna prata med dem. Ja, precis. Eller förstå i alla fall. Om man jobbar på, låt oss säga, äldreboendet. Det är många som pratar meänkieli där, många gamlingar. Och då kan det vara jättebra att kunna det språket. Man hade ju önskat att man hade lärt sig det. Att, alltså det är som lite tråkigt att alltså, när en familj pratar och så hänger man som inte med riktigt. Ja, det är också just lite sorgligt för att det dör ju ut annars. Ja. För att, det hade varit enklare om man hade liksom lärt sig det från när man var liten. För själv har jag läst det i skolan men alltså det är jättesvårt att lära sig ett helt nytt språk. Men jag tror inte heller man fattade att det är så viktigt för en. När man var liten då tänkte jag, alltså jag tyckte det var jobbigt när jag var yngre. Men nu är det ju jätteviktigt för mig och jag ångrar mig att jag inte försökte när jag var liten.
Jag vill ju att språket ska kunna leva kvar här. Och att man ska kunna lära sina barn också. Alla som föds här uppe, som är född i Tornedalen, tycker jag räknas som tornedaling. Kanske, om man själv vill vara det här så tycker jag att alla får vara det. Men samtidigt, man känner sig som alla andra. Det känns som, man tänker inte så ofta på det. Vad skulle du vilja påverka här eller förändra? Att det finns mer att göra. Det finns inte mycket att göra. Frippe som är fritidsgården stänger 11 och då får alla hem för det finns inget mer att göra här längre. Vilken betydelse hade det haft för det här samhället? Folk hade varit mer ute, inte sitta inne hela tiden. Att kunna plugga, om man inte vill plugga på distans då. Då finns det inga möjligheter att kunna plugga på plats här. Märker ni av att det inte är så mycket pengar i kommunen på något sätt? Ja, skolan är det ganska fattigt ibland. Det är många som, skolan behöver dra ner på lärare och sånt ibland. Då. Typ så här specialpedagoger har väl gått Och först. personalassistenter och sånt, det är de som... Så att om någon kanske behöver extra hjälp så har de liksom försvunnit först och det är ju jättedåligt. Blir ni inte frustrerade då? Du pratar ju också jättemycket om att man har inga pengar och det gör så att ni inte kan göra en massa saker. Jag själv skulle säga att man är ju van vid det så det är ju det normala liksom. Det är att alla vuxna också sitter och klagar på alla unga som är ute på nätterna och har kul liksom. Man kan inte göra någonting utan att det blir massa klagomål också. Det tycker jag är trist. Om vi står där på Malmen brukar man ofta stå och spela hög musik. Då brukar alla klaga bara. Eller om man bara åker runt byn och spelar hög musik. Folk klagar ju bara. Man får inte göra någonting. Hur ser ni på er framtid? Kommer ni bo kvar i Pajala? Nej, jag tror jag kommer flytta härifrån till någon stad kanske. Eller så börjar jag jobba i gruvan här. Är det de två alternativen du står och väljer mellan? Antingen flyttar man till en stad eller så börjar man jobba i gruvan. Ja. Antingen blir det ju gruvan här eller i Kiruna eller så flyttar man väl någonstans söderut och jobbar. Men vad är det som gör så att ni inte vill bo kvar i Pajala? Dåligt med jobb och ingenting att göra. Det är väl typ det. Så om man vill utbilda sig till något specifikt så måste man ju flytta. Men vad känner ni då över att ni inte har de möjligheterna här? Tråkigt. Det är väl typ bara det. Tråkigt. Kan inte bo kvar med familjen, måste flytta någon annanstans. Det är ju snart val. Vilken fråga är viktigast för er? Jag tänker då på skola och liksom ungdomar. Jag tänker att det typ hänger ju som ihop. Och det tänker jag väl är jätteviktigt att satsa på. Och speciellt här uppe. Jag tycker väl det är viktigt att satsa också på skolan. För många problem som är i samhället tror jag man kan förebygga genom att få unga en bra skolgång. Typ som våra gymnasieskola. Hur många linjer har vi att välja på? Typ 10. För att om vi också hade haft fler linjer här så hade ju fler nog valt att stanna här. Miljön är viktig, men det är för att jag oroar mig så mycket. Och sen ser man ju, man ser ju alltid så här klimatförändringar och det påverkar ju oss här uppe också. För att det blir ju så kallt på vintern. Jag tänker på någonting att det är väldigt viktigt med kontakter om du ska skaffa jobb. Och det kan ju vara lite tufft för de som inte har så många kontakter. Ja, jag håller med att det är som orättvist och speciellt när de inte vill ha ungdomar som kommer att jobba för dem. För det är ju såklart bra att ungdomar får prova på jobblivet. Ellen, du var med och höjde din röst i en fråga som du tycker är viktig i en demonstration förra året. Ja, men det var ju som sagt för nedskärningar i Pajala för unga. Det jag kände att våra röster inte blev riktigt hörda var ju att de som politikerna inte ens kom dit. Det känns lite oprofessionellt eller vad man ska säga. Det känns som ganska en låg ribba att bara besvara en demonstration. En grej som vi hade var ju att vi ville behålla stallet, att det skulle få vara kvar. Och det finns ju fortfarande här. Det är ju en grej som har ändrats i alla fall. Det är positivt. Det är bra att alla äldre personer ska kunna höra ungas åsikter och vad som är viktigt för oss unga, för de vet ju inte alls faktiskt. Ja. De har ingen aning vad vi behöver. Ja, oftast så hörs inte de ungas röster lika mycket som de vuxnas för att man är ju
ung. Ja. Ja, jag känner att politik är lite krångligt. Ja, men det är ju intressant också. Jag hade velat förstå mer. Bra jobbat! Vi är klara där! Oh my god. Jag tyckte att det var roligt om man fick diskutera om sådana här saker som man oftast inte brukar få kunna prata om. Men det var spännande. Det var lite svåra frågor ibland som man inte riktigt har tänkt på så mycket. Men det var kul ändå att få tänka lite grann vad man tycker och så. Det är klart att jag vet inte, vad säger man, det öppnar ögonen lite. Man får ju fler perspektiv, det är alltid bra. Jag förstår ju att de vill flytta för att det är ju inte så mycket jobbmöjligheter och vissa vill plugga vidare, då måste man åka bort. Jag tycker det är jättetråkigt att jag kommer behöva flytta från Pajala för att följa mina drömmar. Du berättade att du vill bo kvar. Det är många som säger att de inte vill det. Vad tänker du om det? Jag tycker att det är tråkigt. Men jag kan inte göra något åt att andra vill det. Då får de göra det. Men jag tänker bo kvar.